retake. Situation låga. Spelar på GMB nu. Och vad är det som händer här i smoken? Det är Mista som plockar ner Eski. Men Robix kommer in till undsättning. Och Robix tar fram kniven. Går ner mot Mista. Mycket refrags här nu. Fram och tillbaka. Bayron går också ner mot Warlack. Vad är det som händer? Går ner i alla fall och Dr. Boom med en frag. Det är mycket refrags här nu. Xelos plockar ner två. Men det är skits riktigt hårt just nu. Xelsida där också får ner Robix helt och hållet. Ska försöka retake detta. De är låga. Terroristerna två stycken snabba frags. Och Bayron behöver klatscha en mot två. Fake och han missar de skotten. Bayron. Xelos mot två. Hörde den där skopen. Och han missar skottet, man. Xelos har chansen. Har inga skott kvar i AWPn heller.